Sådär, tjingelångan och välkomna till en ny video. Ja, som topicen säger så är det ju som så att i den här videon kommer jag bara ge 5 snabba tips. Det blir alltså inte så mycket visa hands-on, utan jag kommer ge 5 snabba tips som jag tycker att man kan ha med sig i sin biltvättsupplevelse. Och vi börjar lägligt nog på en gång faktiskt med, här har vi en torkduk. Det här gäller ju, det här tipset kan man ju ta till vilken torkduk som helst egentligen. Men ibland så tappar ju de här lite förmågan och man kanske provar att tvätta dem och såna här grejer. Och man har råkat få vanligt tvättmedel eller något så i dem så att de slutar suga upp och bara trycker undan vattnet. Då är ju Apex Plusen hur grym som helst. Duscha lite så här i duken. På de sidorna ni ska använda den på så kommer den poppa till liv på en gång. Och ja, det blir fantastiskt. Sen hur som ska man ju, tycker jag, alltid använda Apex Plusen som torkstöd. Så att det var tips nummer 1. Nu kör vi nummer 2. Yes, så där. Nästa tips. En tvätthandske. Det här gäller ju om ni har svamp och såna här grejer också. När ni tvättar era bilar, se till att, att ni inte håller på att gå ner hela vägen ner till kanten under listen och sen går ni upp igen. Utan ni kör liksom uppifrån och ner, raka drag som jag alltid tjatar om. Sen så brukar det oftast finnas en kant eller en list. Det är lite modernare bilar brukar inte det finnas. Då får ni ha lite fin avvägning. Men när ni tvättar med svamp, handske eller vad ni nu använder, se till att när ni tvättar hela bilen så skippar ni liksom sista typ halvmeter nedanför. Det är allt för att minimera risken att det kommer in några stenar eller någon smuts eller någonting som ni sen bara vispar runt på lacken. Så att uppifrån, ner, spara en halvmeter ungefär, kör hela bilen och sen avslutar ni med att ta den nedersta delen så kommer ni tacka mig sen för det kommer bli sjukt mycket mindre tvättrepor. Yes, tips nummer 3. Här står jag med 2 avfettningar. Självklart, extract tycker jag, eller alkalisk avfettning ska man ju alltid använda. Men ni har ju alla upplevt där ute. Man har en sprayprodukt, alltså typ våran Refract eller någon annan motsvarighet. Det står att den ska hålla upp till ett par månader. Efter typ 1 eller 2 veckor ibland så bara satan, det är ju ingen avrinning. Men hela tipset är, se till att köra ordentligt med en kallavfettning brukar faktiskt oftast vara svaret på livets gåtor. Det är lite beroende på om den är keramisk eller vaxbaserad så är det antingen extrakten eller dissolven då som är kallavfettning. Så att dra en extra, gäller det våran Refract så kör en extra vända med dissolven. Och ibland kan man även behöva köra lite flygraslösare så i 9,5 av 10 gångerna så kommer avrinning och allting boosta på igen. Så att, tycker ni att avrinningen har börjat dö av lite, ni tycker det ser lite konstigt ut, kör en extra vända med kem så brukar det alltid lösa sig. Och tips nummer 4. Ska ni använda någon form av sprayprodukt, för oss blir det typ Refract, Apex, Apex Plus, Vision, APC och liknande. Duscha i en duk. Ni kommer bli så mycket gladare över att det inte bara hamnar överallt. Ni minimerar risken för problem, det går åt mindre produkt och allting sånt. Så att vill ni, kan ni och jag tycker ni bör så ska ni alltid köra produkterna i duken. Det vill säga dusch i duken och inte rakt ut över ytan som ni ska applicera det på. Så där, avslutande tipset nummer 5. Det här gäller både under vintern när det är väldigt kallt eller under sommaren när det är väldigt varmt. Vi har ju exempelvis en väska och se till att plocka in alla kemprodukter när det är riktigt varmt ute eller riktigt kallt. För är det väldigt varmt och sväller produkterna finns en risk att det kan explodera. Nu är det väldigt ovanligt, men precis som att ni inte ska lämna era barn, hund och sådana grejer i bilen när det är varmt. Ta in era små glossbabies också. Och sen så vet du sista då, självklart blir det ju likadant när det är vinter, det är risk för frost, samma sak där. Många produkter är vattenbaserade, kan också frysa och spricka. Så att det här var inte så mycket mer än så. 5 snabba tips med Tearshine. Kommentera gärna lite under, glöm inte att prenumerera. Ja, alla såna här grejer så syns vi nästa gång. Så tjaba!